Hej, Johan Falk heter jag. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. I den här korta videon så tänkte jag visa hur du kan använda Socrative för att köra snabba enkäter eller frågor i klassrummet och låta alla elever vara med och svara. Du har förmodligen träffat på Socrative förut, läst lite om det eller sådär, men vi tar ändå och berättar att Socrative hittar du på socrative.com. Om du inte har skapat ett konto där redan så kan du göra det här. Det finns en video som visar hur du gör det också. Har ett konto kan du gå till Teacher Login och logga in. Här, om du redan är inloggad så kommer det trilla direkt in på ditt konto här. Annars får du skriva din e-postadress. Till exempel så här. Och ett hemligt lösenord. Så här. Och så blir du inloggad. Här kan du se ditt rumsnummer som elever kommer behöva skriva för att komma till dina frågor. Och det vi ska kolla på i den här videon är Quick Question. Det är när du inte har förberedda grejer, quizar som du gjort i ordning i förväg, utan du har en fråga som du vill att alla elever ska svara på. Och det kan gå till så här då. Du klickar på Quick Question. Och sen så börjar eleverna att ta fram sina telefoner eller motsvarande. Och så säger att de ska svara på en fråga där. Jag berättar strax hur det går till. Här kan du då, om du skriver upp en fråga på tavlan eller visar på en projektor eller någonting, kan du ha en multiple choice fråga. Om du gör det så kommer eleverna få svara alternativ A till E, och det är de grejerna som syns på elevernas telefoner eller datorer eller vad de har. Du kan också ha en sant falsk fråga, eller säga, vill du avbryta nuvarande? Ja, det vill jag. Sant eller falskt? Då är det två val som eleverna har. Och du kan också ha korta svar, det ska vi kolla på speciellt här. Du sätter igång det här. Det sätts igång när du klickar på någon av de här. Då har eleverna chans att gå in och svara på sina telefoner. Jag ska visa hur det går till. För att göra det så låtsas jag att jag är en elev nu. Och sen så använder jag en annan webbläsare. I Chrome här så är jag inloggad som lärare, så jag kan inte svara på frågor där som elev. Däremot i Firefox så har jag inte loggat in på Socrative. Och jag kan gå till webbadressen m.socrative.com. Den här adressen. Viktig. Så här, den säger till eleverna att gå till den. Då ska de skriva in ett rumsnummer. Ditt rumsnummer är det som står här i första videon. Där du skapar konto så kan du se hur du ändrar det här rumsnumret. Jag har mitt rumsnummer. Så här. Join room. Då får eleverna upp den frågan som du har skrivit eller de svarsalternativ du har gett. På tavlan eller på en projektor så står det liksom vad stämmer. Är det här en korrekt lösning till ekvationen eller något sånt? Då kan eleven säga ja, det är det, och skicka in. Det här kan du göra på dator och på telefon. Det finns appar också man kan använda, men webbsidan fungerar lika bra. Som lärare så kommer du se... Den uppdaterar sig själv varje minut eller något sånt. Vi kan också klicka på refresh. Så kommer vi se här att 100% av eleverna har sagt true. Och det finns en elev som har svarat. Så kommer det fler elever som svarar så småningom. Och så kan du avsluta den här frågan. Och så kan du få liksom alla eleverna med i klassrummet. Jag ska visa den sista grejen här, short answer, den är inte så dum. Man kan göra till exempel så här. Istället då för att de väljer på färdiga svar, färdiga alternativ, så får de skriva in någonting själva. Då kan vi, om du väljer den så kan du låta eleverna svara på till exempel vad var svårast idag? Och det finns alternativ här. Ska eleverna få svara hur många gånger de vill eller en enda gång? Ska eleverna skriva in sina namn eller inte? Startar med det. Vad var svårast idag? Då hoppar jag iväg till Firefox och låtsas vara elev igen. Vad var svårast idag? Jag tyckte att kvadreringsregeln var svårast idag. Submit. Och då dyker det upp här strax. Får se, jag tar refresh för mig som lärare. Kvadreringsregeln säger en elev. Och jag ska gå in som ytterligare en elev. När jag använder en tredje webbläsare, Safari. Här låtsas jag att jag är en elev igen. Så m.socrative.com.
Det är den adressen som eleverna går till. m.creative.com. M står för mobil, tror jag. Här står det någonting annat sen. Men så kan det vara. Mitt rumsnummer. Join room. Vad var svårast idag? Konjugatregeln. Sådär. När du har fått in ett antal svar här. Ska vi ladda om igen. Det måste vara minst två svar. Så kan man göra en extra kul grej som lärare. Då kan man låta eleverna rösta på det här. Start vote. Bekräfta. Och här kan vi få rapporter. Skickade till dig, mailade till dig eller laddade hem som berättar hur det har gått för eleverna, vad de har svarat och sånt här. Jag tar och hoppar över där, det kollar vi mer på i nästa video. View later, submit. Låt bli det tills vidare. Då har det här förvandlats till en flervalsfråga helt plötsligt när eleverna har röstat klart. Ska vi se. Så har vi en elev här som kanske tyckte att jo, men det var både kvadrinsregeln och konjugatregeln som var jobbigast idag. Och en annan tyckte att nej, det var konjugatregeln. Sådär. Och som lärare, nu ska vi se, så kan du se, det är det som är rätt mycket av vitsen med det här, så kan du se vad eleverna säger. Och det kan vara rätt intressant att få live. Det är en annan viktig grej med det här är förstås att man aktiverar alla elever, får man tänka efter och vara med i undervisningen på ett annat sätt. Så, det var det. Det blev nog inte en jättekort video, men det blev en video. I nästa video så ska vi se hur du kan göra lite längre quizar som du har gjort i ordning i förväg och använda dem i Socrative. Vi ses där. Hej då!